tänkte nu att vi börjar med att ställa lite frågor om skivor och sen går vi in på skivan och sen går vi in på lite mer personliga saker. Jag hoppas vi koncentrerar oss på det här som jag håller på med nu. Jo, men det är klart. Ja. Det är klart att det är det som är det viktigaste. Men om det programmet heter Frida mitt i livet så kan vi inte liksom gå in allt för långt tillbaka. Heter det Frida mitt i livet? Jag vet inte. Så bra. Det stämmer ju ganska bra. Kan du sitta här? Tack. Nej. Är det bekvämt? Vilka djupa stolar. De är finska, det vet jag. Så, vad vill du veta? Frida, efter 12 år så kommer du tillbaka med en ny skiva. Det har gått 12 år sedan du gav ut Shine. Vad har du gjort på sistone? Du menar vad jag har gjort de här 12 åren? Ja. Ja, jag har engagerat mig i miljöarbete, jag har flyttat ut på landet, jag har flyttat utomlands, jag bor i Schweiz, jag har gift mig, jag har inte fått några nya egna barn men jag har fått några andra barn, jag har fått gudbarn, jag har rest mycket, jag har varit i naturen mycket, jag har vandrat i berg mycket, jag har börjat spela golf, jag har 23 handikapp. Och så vidare och så vidare. Ja, jag förstår. Men hur kommer det låter som ett så bekvämt liv. Hur kommer det sig att du 1-3 vill komma tillbaka och göra en skiva? Därför att musik har ju alltid funnits i mig sedan jag var barn. Och det där är en längtan som man kan lägga på locket under några år. Men sen så det blir starkare och starkare. Och till slut kan man ju faktiskt inte motstå det här inre trycket. Att få brista ut i sång igen. Och ja, det är en så stor del av mig. Det är så mycket glädje i det här att sjunga. Så att jag kände att det kanske var dags att göra någonting. Så du har en sån där inre musikalisk vulkan som liksom... Ja, den var färdig att eruptera. Nu har den fått eruptera, men nu sitter det på en CD. Men du har fått hjälp med denna musikaliska eruption av Anders Glenmark som har varit producent för plattan. Ja. Tycker du att... kan du känna igen dig i studioarbete? Är det som det brukar vara? Eller är det mycket som har förändrats? Ja, studion är densamma för att det var faktiskt den studion som ABBA spelade in alla sina plattor. Studioarbetet egentligen i sak har väl inte förändrats så mycket. Jag skulle egentligen vilja säga att det är mer förarbetet till inspelningen av plattan som kanske förändras. För nu för tiden sitter man ju mycket med sina tekniska hjälpmedel, syntar och så vidare som Anders har gjort då i en hemmastudio. Så att det arbetet är ju kanske annorlunda till hur åtminstone vi i ABBA jobbade när vi gjorde allting i studion. 6, ja det är bra. 6. Okej, vi tar från början. När man inte tränar dagligen så blir ju också den muskeln som heter stämman slapp, precis som många andra muskler som man inte tränar. Och sen så sjunker rösten med ålder. Det är inte så mycket man kan göra åt. Den hamnar alltså i ett lägre läge. Så att när jag provar till exempel gamla ABBA-låtar och försöker komma upp på de höjderna som man klarade då, det är rent utav omöjligt kan jag säga idag. Det gör jag inte. Alltså, vill du ha en joddling där eller? Den här låten som vi håller på med nu, Sista valsen med dig, den får ta det hela från början så började jag faktiskt med att lägga på bas och piano. Steg 2 är att man går till pianot eller ett annat instrument och bestämmer tonarten. Och det är ju sångerskan eller sångaren själv alltid. I samråd med mig då. Situationen är alldeles klar. Väskan står packad för 3-4 dagar. Sen har jag då haft en idé på just den här låten och det är att jag vill ha ett väldigt stort trumljud. Och vanligtvis så lägger man ju på det via eco-effekter, reverb-effekter och sådant. Men jag känner att ofta så blir det inte riktigt rätt. Det blir lite kallt och konstlat och inte riktigt rätt känsla i de enheterna. Så att vi bestämmer oss för att vi åker till en lokal och spelar in trummor. Kan du köra lite, Christer? Går det
spela det lite jämnare. Det känns lite... Ja, det gör det lite jämnare ändå, tror ni? När jag skriver arrangemang, alla skriver på olika sätt. Jag försöker alltid hitta en melodi i... Och det är den du pratar om ju. Just det. Den lever för sig själv. Oacceptabelt och helt ohållbart. Tycker du de är värdiga alla grälen vi har? En minut eller två jag kommer sakna dig, verkligen sakna dig. Jag vet, jag ser, och nu medan chansen finns önskar jag en sista vals, precis som förr med glans. Och som nu trans, du för, jag följer dig. Månen ler och paret som han ser. Vad som än sker, sista valsen med dig. Det kommer att bli svårt att lämna allt som varit vårt. Men nästa vind bär nya frön. Även vi kan och finns där alltid för varann. När vi står på tröskeln, vi ler. Där uppe månen som ber, dansa med. Väldigt bra, nu håller vi. Ska vi dubba det? Jättebra. Men hur är det då om Anders en dag är han missnöjd med dig och tycker inte att du låter bra? Alltså, vågar han då säga till dig att nej, för nu låter du som en cirkelsåg i en glasbutik? Nu är det ju så att jag låter ju aldrig så. Han hade behövt säga det. Nej då, visst säger han till, men det är ju också viktigt att en producent kan säga ifrån, att inte ha för mycket respekt så man inte vågar. Nej, han kan säga ifrån. Det har varit väldigt mycket givande och tagande hela tiden. Vi har lyssnat in oss på varandra hemskt mycket. Men bråkar ni aldrig? Det är aldrig så att hon kallar dig för producentskrälle och du kallar henne för barsångerska och sånt? Det där om vi ska jobba vidare med varandra så kommer nog det på nästa platta eller kanske tredje. Det är sånt som när man lär känna varandra lite mer personligt, då tror jag kanske att det blir lite mer... Än så länge är allting så otroligt lättsamt. Och det är inte så ofta man ser sig heller, så det är ju stor fröjd att jobba med det här bara. Det är skitkul med det. Det är det faktiskt. Mm. Men när man tänker... Jag menar, få människor har ju fått vara med om den liksom enorma popularitet som ni hade tidigare med ABBA och så. Så det kan inte vara det som lockar egentligen, för det kommer vara omöjligt att matcha det, antar jag. Liksom. Ja. Nej, det har inte ens en gång funnits med i mina tankar om att göra en ny skiva. Utan det handlar till syvende och sist om att få uttrycka sig. Och som du säger, jag kan aldrig matcha den framgången vi har haft med ABBA. Och det är heller inte meningen. Det är inte det jag vill. Du känner inte spärrad av det eller låst? Eller? Absolut inte, tvärtom. Nej. Jag tycker att det är på något sätt ett avslutat kapitel för mig som sångerska.
Och det var någonting som jag gjorde under min ungdomstid och som jag är jättelycklig över att ha varit med om. Men nu är jag en mogen kvinna mitt i livet och jag tycker att det finns så mycket annat att säga. När man gör en platta så är det ju själva musiken är ju kärnan i allt sammans. Men sen kommer det väldigt mycket runt omkring. Det är videoinspelningar och fotograferingar och sånt. Vad tycker du om den biten? Ja, så länge jag får... När jag jobbar i den kreativa processen, oavsett om den har med skivinspelning att göra eller en video, så är det okej. Men sen när det kommer till massmedia och intervjuer och sånt där, det är lite... Jag har lite ångest för det, för jag tycker inte att det är så trevligt. Men det är någonting som hör till. Ja. Och då måste man ju ändå göra det bästa man kan utav det. Nu har ni åkt till Mallorca för att ta bilderna till skivomslaget. Vad är viktigt att tänka på när man gör det? Bilderna är ju ett samarbete mellan artisten i det här fallet som sjunger på skivan och artisten bakom kameran som i det fallet är Kalle. Och jag tror att det är väldigt viktigt att man öppnar sig för varandra som människor, som konstnärer. Och i det fallet att det händer, som jag tycker att det har gjort med Kalle och mig, så kan man få fram just värmen och kärleken, om vi kallar det för det, i bilderna. Ja, vad jag vill plocka fram? Jag vill visa hur vacker hon är. Det är mitt mål helt enkelt. Tycker du att hon är vacker på riktigt eller säger du det bara för att du är fotograf? Ja, jag tycker det. Bra, tack. Så gör vi så att vi går fram och tillbaka bara. Sträcker du fingrarna? Nej, bra. Det är en lite annorlunda situation. Den är lite märkvärdig. Det här är ju en av abborna som helt plötsligt står på plan igen och gör en popplatta. Inte som Björn och Benny som gör andra projekt. Där är man ju bort från dramatiken av att känna ABBA-pressen. Så i vårt fall man kan vi känna en viss... Jag tror inte vi känner en press, men jag tror de runt omkring man anar att det finns en annan förväntan på något sätt. Att Frida helt plötsligt gör en platta igen. Det är en annan förutsättning än vad vi kanske är vana vid. Det blir spännande. Oskar, snabbare. Hör Oskar. Det är så nära. Jag skulle vilja att bilderna uttrycker det som jag önskar att sångerna uttrycker. Värme och kärlek. En innerlighet, en känsla som är stark. Är du en sån här fin människa? Vad menar du med den frågan? Jo, det är jag. Om man en fråga så säger alltid kärlek. Du hamnar på det på slutet. Ja, så gör jag det. Ja. Ja, det är en stor del i... Det är en stor och viktig del i mitt liv. Kärleken är det budskapet jag åtminstone försöker leva efter. Så det är kanske inte så konstigt att jag kommer tillbaka till det. Det är mycket möjligt. Det har jag inte tänkt på ens en gång, men det är möjligt att du har rätt i det. Tackar! Okej. Är du kinkig med sådana praktiska saker som att du vill vara snygg? Det finns saker som man inte ska... Man ska inte se att falla en skugga i ögonen, att det finns, om det finns några rynkor. Är du noga med du vill vara vacker på bilden? Jag vill vara perfekt, menar du? Ja. Nej, faktiskt är det inte så. Jag tror att det var värre när man var yngre. Då så man minsta lilla rynka så var det förskräckligt. Nu har jag kommit till den åldern när det inte spelar så stor roll. Jag menar, rynkor kan man ju inte göra så mycket åt, om man inte vill förstås. Men jag tycker att det är bra som det är. Och nu har jag haft turen med att ha en
hy som faktiskt gagnar mig väldigt mycket. Ja, det är som en persika. Ja. nej, men hur som helst. Det ska vi inte gå in på. Men nej, jag tycker inte att det är så viktigt. Men det är klart att det är viktigt att det finns en värme och klarhet i bilderna. Det tycker jag definitivt. Men att du har fyllt 50 nu då? Jag menar, det är svårt för mig att inbilla mig. Det som du säger, men du ser ju väldigt ung ut för att vara 50, det gör du. Men vad tycker du om att bli äldre? Jag tycker att det är jätteskönt att bli äldre. Så säger alla som fyller 50, men vad är det som är så himla skönt med det? Ja, men det är bara för att du är så ung och du har åldersnoja förstås. Jag har jättemycket. Jag tycker rynkor är hemskt fina på andra människor, men jag skulle inte vilja ha dem på mig. Nej, men det är det jag menar. När man är yngre så refererar man till sig själv på ett helt annat sätt. Därför man jämför också med väldigt mycket. Det här handlar ju om att kanske få en inre styrka som utplånar rynkorna inifrån. Istället för att jämföra med det yttre. Och det kommer med åldern, Mark. Du behöver inte oroa dig om det. Och du är en mycket klok person, så jag tror att även du kommer att uppleva att de här rynkorna så småningom inte gör så mycket. Men du menar att om man håller sig slät i själen så spelar det ingen roll om man blir skrynklig i huvudet? Liksom? Ja, fast det är inte riktigt sant heller, för själen är nog inte riktigt slät. När man är 50 år så är den inte slät. Men själen växer. Och det sätter sina spår på ett fint sätt, tycker jag, i en människas väsen. Som också visar sig i ansiktet eller i kroppen. Och det får man ju leva med. Om man är förståndig så är det ju så det livet handlar om. Det är ju inte om att vara vacker i hela sitt liv. Utan det är att komma överens med sig själv som person. Och utbilda sitt inre liv, så att säga. Det är det som är viktiga, tycker jag. Men ska vi verkligen gå in på det? Vi flummar alldeles för mycket. nu ska vi inte flumma, utan vi ska tala om den här skivan som du har gjort. Ja. En del av det är ju att göra videon också. Videos heter det kanske. Hur många videos gjorde ni? Vi har bara gjort en video än så länge. Mm. Ja. Och det är alltså på den singeln som släpptes, den första singeln. Sen vet jag inte om det kommer att bli fler. Det beror på om vi har råd. Hur mycket plattan säljer. Klar. Stilla, tagning, kamera. Varsågod då, börja! Vi håller på att göra en videofilm på min singel som heter Även en blomma. Och den illustreras som en berättelse, kan man säga, om den inre naturen kontra den yttre naturen. Och just nu ska det tas en liten scen i bäcken med en armada markbåtar som ska komma flytandes mot mig. Som ingår som ett spännande avsnitt i denna förnämliga saga. Då är vi klart för repetition. Men de här barkbåtarna då, vad betyder det? En barkbåt som glider ner för en bäck känns rätt behagligt och skönt. Och den kommer att bli stoppad på sin väg, helt enkelt, och stanna. Bra. Man får göra hur man vill. Det är fina kråksånger med att göra musikvideos. Men i det här fallet så försöker vi nog visualisera texten. Inte ordagrant, utan vi försöker lägga till en dimension. Men då när jag sitter, hur vill du då? Att jag ska drömma mig ner i fontänen? Eller att det står, du iakttar brunnen. Jag iakttar För vad den. som händer sen är att du kommer gå fram till brunnen. Ja, Och då kommer vi liksom ha bilden liksom under brunnen. Va? Så du kommer liksom jag har fram. bestämt allt. Nej. Man tar ju kontakt med personer som jobbar med reklam och video i vanliga fall. Och så får de lyssna på sången i fråga och sätter i sin tur ihop ett manus som jag har då fått för granskning, så att säga, och sen får man tycka om det. Och i det här fallet så förstod Paul väldigt väl vad texten handlade om. Tack! Om jag skulle bli skådespelerska? I don't think it's my cup of tea. Nej, jag tror inte det. Jag sjunger helst. Även en blomma kommer nu god jord, behöver näring för att gro.
är varje strävan likadan. De vill förökas lugnt och stilla. Även en blomma, en människa som jag vill leva varje dag i djupa andetag. En människas kärlek och lag, en människas renaste slag. Att vara precis den hon är, även i barnet, även på jorden, även som blomma. Djupa andetag, en människas kärlek och lag, en människas renaste slag. Att vara precis den hon är, även i barnet, även på jorden, även som blomma. Djupa andetag. Historien om ABBA kan ju nu alla i det här laget och vilka enorma framgångar ni hade och ert genombrott i Schlagerfestivalen. Men nu så här efteråt, hur ser du tillbaka på de åren? Ja, det är ju länge sedan nu. Det har gått några år. Och jag tänker på det med lite nostalgi. Och, när jag då hade vilat mig från att lyssna på ABBA. Sen så var jag ju tvungen att lyssna på ABBA i och med att vi gjorde ABBA-boxen. Då skulle vi lyssna igenom material. Och då fick jag plötsligt ett helt nytt förhållande till ABBA och till vår musik. Och med den distansen som åren ger också. Så då kunde jag känna att det var så väldigt bra. Att Agneta och jag sjunger så väldigt bra tillsammans. Och det var väldigt mycket glädje i musiken. Och så började man tänka på vad gjorde vi under de åren. Jo, vi jobbade ju väldigt hårt. Vi jobbade väldigt mycket i studion och sen jobbade vi med turnéer. Och vi gick ju alla in för att det här skulle bli så bra som det möjligtvis kunde. Mm. Det är ju någonting som massmedia spekulerar rätt mycket i, liksom, om det var motsättningar i gruppen och att ni egentligen inte kom överens och trallala. Men du menar att så var det inte heller? Jo, motsättningar fanns det ju emellanåt. Jag menar, vi är ju 4 starka viljor och det hade ju varit konstigt om det inte hade funnits motsättningar. Men jag tycker inte att det är något konstigt. Jag tycker inte heller att det är så mycket att spekulera i för att motsättningar finns ju på alla arbetsplatser, förmodar jag. Är man gift med varandra så blir det extra mycket motsättningar. Ja. Och det finns ju temperament i det, att man känner varandra så väl. Man vågar ju visa sig själv precis som man är. Och det är klart att det skapade kanske turbulens emellanåt. Men det tycker inte jag var något negativt eller något ofördelaktigt. Tvärtom kanske det var väldigt bra för vår musik. Ja, det blev ju... Jag vet, vad man än ser om ABBA så låter det som sådana underdrifter, men det blev ju väldigt bra. Jag menar, Jo, det blev ju bra. Det har ju också visat sig sen. Efter några år så fick vi ju då en revival. Och vår musik lever ånyo på ett fantastiskt sätt. Så jag menar, det finns ju en kvalitet i den här musiken som aldrig kommer att dö. Fast det negativa blir väl just det att eller som jag kan säga det, för att man kommer att leva liksom en stor del av resten av sitt liv i skuggan av den enorma framgången. För vad ni gör så blir det svårt för att matcha. Att ha liksom miljoner människor skrikande av glädje var ni än visar er. Och har du upplevt det som svårt att bryta dig loss ur ABBA-greppet? Ja, där kom ju den här pausen i mitt liv när jag inte sysslade med musik längre. Det var nog ett sätt att komma loss ifrån allt det gamla, det som hade varit. För att på något sätt försöka hitta en ny form av liv, ett nytt sätt att leva på. Där man fick vara Frida, sig själv, kvinnan. Utan att förankras med gruppen. Utan få leva mitt eget liv bara som den människa jag är. Så det var ju viktigt att göra det här avstampet. Att hitta in i sig själv igen och utifrån det fortsätta att leva. Men lever du där fortfarande som en sån där superkärna, att du glider runt i flotta bilar och åker första klass flyg och sånt, eller?
Nej, vet du vad? Tvärtom. Jag är en ganska ekonomisk person. Och jag flyger alltid turistklass. Det gör det? Jag flyger turistklass i Europa. Om jag ska göra långa flygningar, då har man ju kanske råd att flyga lite bekvämare. Men jag slösar inte på mina pengar. Och jag tycker det är onödigt att åka till första klass i Europa. Det finns ju inte ens en gång längre. Men att åka dyrare än vad man behöver. Men du bor ju idag dels i Schweiz. Och där Schweiz? Schweiz. Du är hopplös. och dels på Mallorca i Puerto Andrache. Puerto Andrache. Puerto Andrache. Ja, bravo. Men hur kommer det sig att du hamnade här i Puerto Andrache? Det började med att jag kom till Mallorca för nästan 30 år sedan och återvände hit med jämna mellanrum. Jag blev väldigt förtjust i ön. Sen när jag blev ensam så bestämde jag mig för att jag nog ville bo här. Och jag började leta efter ett ställe och hittade så småningom någonstans. Och sen dess, det är alltså 12 år sedan, har jag varit på den här ön. Fast du har inte bott här hela tiden eller någonsin? Nej, det har jag ju inte gjort för att jag träffade min man ungefär samtidigt. Och sen blev det inte riktigt så. Så vi bor ju fast i Schweiz och reser hit när vi har tid att utnyttja ön och huset. Men ser man ditt hem här från hamnen? Ja, du ser inte själva huset för det är så disigt nu. Men du kan se längst ut på klippan, allra längst ut där. Ja. Där uppe ligger huset. Mina vänner brukar kalla mig för the lady in the eagle's nest. Ditt hem på Mallorca är ju som ett paradis. Det är nästan fånigt att använda ett sånt ord, men det är ju faktiskt som så. Men är det här du kopplar av? Är det här du... Ja, bland annat. Du skulle veta att jag är en väldigt privilegierad människa så att jag kan koppla av på många platser och på många sätt. Och det är en fantastisk rikedom i sig som inte har med pengar att göra egentligen utan det har mer med själens frid att göra. Här kopplar jag av vid tillfällen när jag har tid att åka hit. Men när jag som mest kopplar av det är när jag får sitta alldeles för mig själv i lugn och ro, nedsjunken i en fåtölj och läsa till exempel de böcker jag är intresserad utav. Eller lyssna på den musik jag tycker om eller bara prata med min man om sånt som är väsentligt och viktigt. Det är mitt sätt att koppla av på. Men du har bott utomlands nu i 14 år. 14 år. Och har inga planer på att komma tillbaka? Jag planerar inte mitt liv så. Man kan inte säga att man aldrig kommer tillbaka till någonting. Jag har ju aldrig kommit tillbaka till någonting hela mitt liv egentligen så kanske är det så att jag aldrig kommer tillbaka. Men jag vet inte. Jag trivs väldigt bra att bo utomlands. Jag trivs framförallt bra med friheten det innebär. För Sverige är litet och med tanke på den troliga karriären jag har gått igenom och allt vad det innebär i form av kändisskap, åtminstone som det var, så har jag lärt mig att älska friheten och därför så väljer jag att leva utomlands, åtminstone än så länge. Kanske när jag blir en gammal kärring att jag väljer att flytta tillbaka, vem vet. Ja, men tänker du på dig i första hand som svensk? Eller du kanske inte tänker att... Jag har aldrig tänkt på mig som svensk så, mer än att jag säger att svenska är mitt modersmål. Jag är ju född i Norge. Och på grund av olika omständigheter så var jag tvungen att med min mormor flytta till Sverige när jag var 2 år. Så jag är ju uppfostrad och uppväxt i Sverige. Men jag har aldrig känt mig egentligen riktigt hemma så någonstans. Alla pratar om att man måste ha rötter någonstans för att trivas. Jag är inte så säker på det. Jag har inte svårt att finna mig till rätta. Jo, sen Mark. Jag hör ju finska möbler. Alvar Aalto. Känner du? Ja, Alvar Aalto. Det är hans fåtöljer. Gud vad skönt. Ja. Som att komma hem. Ja, som att komma hem. Jag älskar Men dem. du är idag en ganska lugn människa. En ganska harmonisk människa.
Jag är väldigt harmonisk, men det behöver inte betyda att jag är lugn därför. Med åren så har jag uppnått en viss tillfredsställelse med mig själv som människa. Jag är nöjd med vad jag har åstadkommit. Jag är nöjd med den människan jag är. Tycker du att livet blir bättre med åren? Absolut. Jag tycker livet blir mycket bättre med åren därför att om man är intresserad av att utveckla sig i livet så skaffar man sig ju kunskap. Och kunskaper finns ju överallt. Det gäller ju bara att öppna sina ögon och sina öron och titta och lyssna. Så hittar man ju. Att du är intresserad av miljö är någonting som man vet om dig. För att i alla intervjuer de sista 12 åren som har varit väldigt få så talar de om de här maskarna du har i soporna. Och sådana. Har du fortfarande sådana? Jag har aldrig haft det. Det är också en sån där grej som har blivit. Men egentligen så handlar det inte så mycket om maskar som mer om engagemanget. Och ja, jag har jobbat med en organisation och jag är ju fortfarande, för jag sitter i den styrelsen som heter Det naturliga steget. Så började egentligen mitt engagemang. Så under några år som jobbade jag som ordförande för Artister för miljö inom den organisationen. Men så småningom så blev den början för tung för att det var väldigt mycket pendlande mellan Schweiz och Sverige. Så jag kände att det kan jag inte göra längre. Men sen sitter jag som sagt efter det i styrelsen. Och då funderar jag på vad ska jag göra istället då? För jag vill gärna göra någonting. Jag vill fortsätta med mitt engagemang och min aktivitet inom det här området. Så jag startade min egen stiftelse som heter Stiftelsen Anne-Frid Lyngstads miljöfond. 1997. Och vi jobbar då framförallt med barn och ungdomar. Och tillsammans med socialförvaltningen i Stockholm så har vi då startat miljöbarnkollon, sommarkurser, sommarläger. Och det här är barn mellan 8 och 12 år som får lära sig
att leva i en vardagsekologi där man tar hänsyn till naturen. Alltså på så sätt att man får lära sig använda rätt produkter, lära sig att kompostera, lära sig hur man ska bete sig för att smutsa ner så lite som möjligt. Alltså med andra ord egentligen få ett naturligt och harmoniskt förhållande till naturen som kanske många storstadsbarn idag saknar. Men ungarna på kollo, känner de igen dig och så? Nej, det gör de. De känner inte igen mig så. Men de vet ju att det är Frida som en gång var med i ABBA som kommer. De frågar ju en hel del om det naturligtvis. Och berättar att de någon gång har klätt ut sig till respektive medlemmar i ABBA och så vidare. Så att det är väl ungefär som det är med ungar. Jag tycker att det är kul att träffa någon som har varit med i den här branschen, som är lite känd. Sådär. Hon är Frida i ABBA, men hon har gjort det här miljökollet också. Men vad är ABBA då? Det är en popgrupp. Ja, van. Ja, men sen så är det ett varumärke på konservburkar. Men gillar du barn eller gillar du bara barn som att de är så söta? Eller tycker du på riktigt att barn är trevliga? Och jag tycker uppriktigt att barn är väldigt trevliga. Utan barn så vore det förskräckligt tomt. Och jag tycker om barn och har ett engagemang i det därför att jag kanske missade också mycket när mina barn var mindre och jag var mitt i karriären. Och det får man ta igen på olika sätt. Dels med dem när de har blivit vuxna och också visa sitt engagemang med ungar på det här sättet. Fast din egen barndom, jag har bara läst om det, men den verkar så otroligt sorglig. Hade du... Nej, men den är inte sorglig. Det där är också ja, det kanske är ett hopkok utav allt möjligt. Sorglig är den inte, men det kan ju ha varit ensam på många sätt. För att jag växte upp med min mormor och det var vi två. Och du föddes mitt under, i slutet av kriget och din pappa var tysk och mamma var norsk och din mamma dog tidigt. Ja. Men det verkar otroligt sorgligt när man ser utifrån på det. Ja, men i livet är det inte bara så att... menar, hur många människor finns det inte som genomlever sina liv på i så fall ett sorgligt sätt inom situationstecken. Därför att livet är ju inte bara en kärnfamilj. Livet består ju också av många andra ingredienser. Och i mitt fall var det så att jag skulle växa upp med min mormor. Och det accepterar man ju. Man kan ju inte göra annat än acceptera detta. Även när man kommer till en ålder, kanske i begynnelsen av tonåren, där man ser alla andra ungar som har sina familjer och skulle ha önskat att man hade varit i samma situation. Men det är ingenting som man kan förändra, utan man får istället lära sig att acceptera och leva med det. Och jag menar, jag har ju klarat utav mitt liv på ett bra sätt och jag känner mig tillfreds med det. Och när man blir äldre så ser man ju tillbaks på sin barndom som något nödvändigt ont för att man ska fungera idag som man gör. Eller nödvändigt bra, vilket man nu vill välja. Men en rolig sak som ju har hänt sen sist är att du har gått och gift dig med en prins. Ja, ja. Du är prinsessa, alltså? Ja, ja. Men det där tycker jag uppträder inte som en sån. Det där tycker jag är så spännande. Men vad innebär det? Innebär inte speciellt mycket. Och det är ju faktum så att det var inte prinsen jag förälskade mig, utan det var människan. Det råkade han vara prins och... Men hur är det att vara prinsessa? Det är så här, får du vinka åt folk och sånt? Ja, varje gång vi åker genom byn så åker vi i kortege. Och sen har jag krona på huvudet och hermelinmantel. Och sen så vinkar vi när vi var förbi posten och mjölkpallen. Nej, ärligt talat, prins, det är ju en del utav ett namn som han har fötts med, som har funnits i hans familj i generationer. Och sen när man gifter sig så blir man då prinsessa eftersom han är prins. Och det är inte så märkvärdigt. Det är ingenting som jag använder mig utav. Jag tycker inte att det är någonting jag lever med så att jag känner att jag är prinsessa. Utan, fast jag skulle du tycker det är väldigt skojigt, eller hur? Jag tycker det är jättefint. Jag är väldigt lätt att imponera med titlar. Jag tycker att sånt är jättefint. Men din man, han är någonting så ovanligt som golfbanearkitekt. Ja, han är golfbanearkitekt. Men kommer han liksom hem på kvällarna och säger så att idag har jag ritat ett så fint hål, det var alldeles runt. Ja, faktiskt. Han gör det. Vi pratar mycket om hål hemma. Han har
det är också rätt roligt med vårt förhållande att vi pratar väldigt mycket om vad vi gör så att säga. Och jag får ta väldigt stor del av hans golfbaneprojekt, vilket jag tycker är väldigt stimulerande. Jag har ju lärt mig massor som jag inte hade en aning om tidigare. Men han är en otrolig, också temperamentsfull person i det hänseendet att han lever med passionen i det han gör i sitt arbete. Och han har gjort väldigt många fina hål, ska jag vilja säga. Många fina golfbanor runt om i Schweiz. Ja, han är trevlig, antar jag. Ja, jag tycker han är det bästa som finns. Dessutom har han 5 i handikapp i golf. Ja, du kanske inte vet vad det innebär. Med tanke på hur du spelade sist när vi träffades. Men det betyder att han är väldigt bra. Och när jag träffade honom så tyckte jag det var lika bra att jag började också att lära mig att spela golf. För annars blir man ju en sån där omtalad golfänka som alltid får sitta hemma när maken går bort med sina kompisar och spela golf. Så jag började träna och sen dess har jag hållit på med skiftande resultat senare därför att som i all sport om man vill bli bra så måste man ju träna mycket, spela mycket och så vidare. Nej, vad svårt det var. Och jag har inte haft kanske den tiden som behövs för det. Så. Vill du prova, Mark? Ja, gärna. Ja. Oj. Hur får du de där bollarna att flyga så högt upp i luften? Först ska du ha greppet. Så du måste lägga klubban så. Och vika över med tummen så. Varför gör du på det viset? Kan klubban lossna eller vad är det? Ja, den kan lossna annars. Gå upp med armarna runt så att axlarna och ryggen vänds mot målet. Men vad är målet? Målet är där, dit du ska slå bollen. Har du spelat någon bollsport någon gång? Nej, eller det var sån här volleyboll och skit när jag gick i skolan. Titta, den flög. Är du en sån som spelar för att det är roligt eller är du sån som blir arg om det går åt skogen? Det är både och, ska jag säga det. Jag spelar för att jag tycker det är roligt. Det är en skön avkoppling. Jag kan bli förfärligt arg emellanåt när det inte går som jag vill. Jag har ett temperament och det ska man faktiskt inte kanske ha när man spelar golf. Det har blivit bättre med åren, måste jag säga. I början tog jag väldigt illa i mig när det gick dåligt. Jag ville alltid vara bra. Tusan. Tusan bövlar. Men om du blir arg, är du en sån människa som svär högt och ljudligt eller är du en sån som går på Helsingfyr och sånt liksom så här, Helsingfyr. Vad ett härligt ord. Nej då, jag kan svära till ordentligt. Nej, men jag är ju oerhört temperamentsfull och ibland så tar det hus i Helsike som det heter. Men det går snabbt över också. Jag har kort stubin men jag är inte långsikt. Arkestrålande! Titta på den! Vad du! Jag måste vara en bra lärare, eller? En utmärkt lärare. Härligt. Vad roligt. Innan vi slutar programmet så måste jag nu fråga dig lite om framtiden och så. För du sa ju att du klättrar i berg. Och nu undrar jag att vilka berg har du kvar? Vilka toppar har du kvar att besegra i livet? Lite symboliskt och fint. Det finns många berg att besegra. Det vet vi ju. Men om vi nu ska tala icke symboliskt utan mer praktiskt så skulle jag faktiskt vilja bestiga Matterhorn. Det är mitt nästa mål. Vi får se om jag lyckas med det. Det är en topp jag vill bestiga. Men sen det symboliska i detta att man bestiger toppar. Det hoppas jag att det kommer att finnas många kvar i mitt liv att bestiga. För det är utmaningen som jag tycker är det viktiga och väsentliga i livet. Att man får prova sig själv i alla sammanhang. Och att våga öppna sig mot de här sammanhangen och inte vara rädd för att ge sig ut på nya vägar eller mot nya toppar. Men det liv du har levt fram tills nu är ju för många drömmen om framgång och lycka. Om du skulle återfödas, så vilket liv skulle du själv vilja leva? Och när du är färdig med det här livet förstås. Om jag skulle få välja skulle jag inte vilja återfödas. För att jag tror inte att något liv kan bli bättre än det jag har haft. Mitt liv har innehållit och innehåller så otroligt mycket. Så att det skulle vara svårt att slå det på något sätt. Ja. Men det har varit roligt att prata med dig. Jag önskar dig lycka till nu med både skivan och allt annat. Lycka till själv. Tack så mycket. Tack.
utan vett